Har museerna blivit ängsligare med vad de visar nu för tiden? Ja, det tycker jag i alla fall dagens gäst, fotografen Elisabeth Olsson. Kan konsten gå för långt? Och vem är det i så fall som avgör var gränsen går? I snart 60 år har Jeanna Banquier tyckt om att provocera med sin konst. Jag reser ju mig och säger aldrig i livet. Eller skit på det. Utställningen Ecce Homo blev en världsnyhet. Idag skulle den inte gå att göra, tror Elisabeth Olsson. Mänskliga rättigheter har blivit politik. Det är därför också politiker kan säga att vi kan inte hänga en regnbågsflagga på en kommunal flaggstång. Och Justina hittade en fristad i Sverige. Nu sjunger hon för kvinnorna i Iran. En ständigt aktuell konstnär och debattör är Jeanna Banquier. Ända sedan 60-talet har hon njutit av att provocera sin omgivning. Vi träffade henne hemma i huset på Gotland. Jag röter ute och inne och var jag vill. Det är närmast en politisk handling. Ja, politiska handlingar har kantat Jeanna Banquiers liv som konstnär och debattör. De här demonstrationerna tjänar för att visa var det svenska folket står i förhållande till USAs krig i Vietnam. Hon var en del av radikalvänstern, men 1969 blev hon utesluten från FNL-rörelsen. Det var så auktoritärt och det var så hierarkiskt och det var så, man läste Lenin. Men roligare kan man ju fan ha. Men det politiska intresset är ju väldigt starkt, men inte på det sättet. Sen början av 2000-talet är Jeanna permanent bosatt i huset på norra Gotland som hon haft sedan slutet av 60-talet. Och här har hon fortsatt att bland annat utforska den kvinnliga sexualiteten i sin konst. Det har ju varit värre. Men vi lever ju i en väldigt sådär nästan viktoriansk, puritansk värld. När jag började så var ju sexualfientligheten alltså att överhuvudtaget tänka sig att göra en bild av ett knull. Det var ju bara skandal. Och det gjorde Jeanna första gången 1976 på en utställning som kom att bli hennes stora genombrott. Jag tycker också om att provocera i bilderna. Att det blir, att det händer något. Har åskådaren liksom darrat till ordentligt, då kommer man igenom. Jag tycker det har varit väldigt kul att vara omdebatterad. För att det är ju inte så att du slår ju inte på en liggande. Utan jag reser ju mig och säger aldrig i livet. Eller skit på det. Det jag håller på med de här skåpen är att jag går igenom. För det här är skåp som jag har fyllt på under 20, 30, lite drygt 30, 35 år. Varje låda innehåller alltid några överraskningar. Som jag tänker, jag visste det. Så det är lite som en skattjakt här? Ja, det är verkligen en skattjakt. En sån här bild. Som är litografi. Och här är den hund som jag målade på en stor, stor sten. Så hittar jag här. Och det är en scenografi. Jämt i inventeringen väljer Jeanna ut verk till kommande utställningar, varav en om exil. Hennes judiska föräldrar undslapp de tyska förintelselägrarna. Och det menar Jeanna har färgat hela hennes konstnärskap. Mina bilder är ganska genomgående präglade av ångest och smärta. Jag kan inte göra en bild utan... Alltså, jag är alldeles oförmögen att göra harmoniska bilder. I
just efter det att rörelsen hade brutit samman och så, va? Man inte liksom på något plan egentligen riktigt visste vad man skulle göra, va? Både liksom kollektivt och personligt. Så bestämde jag mig då för att verkligen göra bilder. Alltså. Och då gjorde jag alltså självporträtt. Och självporträtten har hängt med hela vägen, men ändrat skepnad i takt med åldrandet. Dubbelhaker. Det är bara att lägga till. Då tittar man efter, ja, hon ser ut så här nu. Men gud vad intressant. Jag har alltid haft en sån arbetsrytm att jag har arbetat i skov eller perioder. I många, många olika material och tekniker. Och det senaste skaparskovet resulterade i 827 målningar av klippor gjorda i tusch och krita. Jo, här har jag alltså de klippmålningar som jag gjorde under 2 år. Erotiska bilder. Det är så intressant att beskriva sexualitet och erotik. Det blir, man kan ladda bilder så väldigt. Det är väl därför mullorna hatar erotik. För att det gäller alla, också dem. Klippkukar eller kukklippor? Alldeles utmärkt vad som. Alltså, grejen är ju att alla som ser dem ser det ju. En del blir ju jättegenerade, men andra blir jätteglada. Och just nu sker skapandet via mobiltelefonen. Jag kom på det för någon månad sedan ungefär, så råkade jag liksom sätta ihop dem sådär. Då tänkte jag, men gud vad konstigt, vad roligt det här blir. Frågan är vad de här dagmaskarna egentligen gör där under klänningarna. Det har jag funderat mycket över. Vad är din egen tolkning? Ja, det är något under i byxan som vanligt. Nöd, lust, nöd. Lust, nöd, lust. Äktenskap. Är det konst? Absolut. Vad jag än rör vid. Så. Fotografen Elisabeth Olsson är just nu aktuell på Falsterbo konsthall med sin hittills största utställning. För 25 år sedan skapade hon den numera ikoniska bildserien Ecce Homo som visar en modern Jesusfigur i bibliska motiv omgiven av homosexuella och transpersoner. Bilderna blev enormt debatterade. Elisabeth Olsson mordhotades och påven ställde in ett Sverigebesök. Sen dess har hon fortsatt att skapa rubriker med sina fotografier som oftast handlar om religion och sexualitet. Men nu för tiden undviker Elisabeth Olsson de brännheta ämnena. Har du blivit räddare för att göra folk upprörda? Ja, kanske på ett sätt. Om frågan ställs så... Jag känner inte igen ordet räddare, men jag känner att jag kanske har blivit tystare. Alltså lite mer att jag känner att jag känner en viss oro vad en bild, hur vad den tar i vägen idag och hur den uppfattas. Liksom att förr så kunde man ställa ut en bild och det som hände mellan betraktaren och bilden kunde man kalkulera lite grann. Idag tycker jag det är svårare. Oj, varför har det blivit svårare att räkna ut? Jag tror liksom det är två grejer. Dels så kom ju Facebook in från ena hållet och med den amerikanska prydheten liksom, att man inte fick visa hud. Man får visa våld men inte liksom bröst eller någonting som kan visa någon sexuell tanke. Och sen kommer det andra då liksom att det konservativa liksom från höger liksom vill styra konsten. Så det liksom säger poff så här från två håll och däremellan är jag på något sätt. Och hur märks det i bemötandet av dina bilder då, tycker du? Nej, men det kan märkas till exempel att jag genom alla mina år som jag var sen Ecce Homo och 25 år har ställt ut jättemycket på länsmuseum. Mm. Och där är det ju politiker som har krypit sig närmare. Och då märker man att det är svårare att ställa ut.
på just länsmuseum idag. Så nu är det liksom, ja, som Falsterbo konsthall, att det är liksom en konsthall, ett galleri som på något sätt tar hand om oss konstnärer och visar oss. Men var det svårare? Säger de nej oftare eller svårare på vilket sätt? Jag känner det i luften på något sätt, för att redan för 7 år sedan tror jag, eller 6 år sedan kanske, så hörde jag en chef, eller 2 chefer på olika länsmuseum som sa att fortsätter det här, blir vi mer styrda, så säger jag upp mig. Och det kommer jag ihåg att jag la här inne i hjärtat, så tänkte jag, vad är det som händer? Och sen var det en länsmuseichef som sa att den här utställningen är på snudd för politisk. Och det handlade om transpersoner. Så att vi kan inte riktigt, vi var oroliga om vi kunde visa den. Och vad som har hänt under de här 7 åren, det är att till exempel homosexualitet eller hbtq-rättigheter eller kvinnorättigheter anses vara politiskt. Alltså mänskliga rättigheter har blivit politik. Det är därför också politiker kan säga att vi kan inte hänga en regnbågsflagga på en kommunal flaggstång. Om vi backar tillbaka till 25 år sedan, så föddes ju Ecce Homo ur en sorg hos dig. Ja, det gjorde det. När du såg hur dina vänner dog i AIDS. Mm. Och omgivningen vände bort blicken eller inte ville prata om vad det faktiskt var som skedde. Mm. Vad var det sen som gjorde att du bestämde dig för att skildra det genom ett bibliskt perspektiv? Nej, det var nämligen så att när mina vänner gick bort i AIDS, så det var många som dog, och de dog ju väldigt stigmatiserat i tysthet. Och då fanns det präster som sa att det var Guds straff. Och jag är liksom uppväxt med kyrkan, Svenska kyrkan, och gick i söndagsskolan och sjöng i kyrkokören och sådär. Och jag kunde inte förstå liksom att det fanns präster som kunde säga något sånt. Att AIDS var Guds straff. Så att jag ville göra, och då gick jag tillbaka, eftersom jag är dyslektiker och har lite svårt med ord och så gick jag till mina söndagsskolaffischer. Bilderna från Jesu liv då, som anses vara kärleksbudskapet, och så tog jag ut de kärleksfullaste budskapen. Så tolkade jag om dem, så att Jesus var tillsammans med hbtq-världen. Och jag var ju naiv, såklart. Men jag var också hos ärkebiskopen K.G. Hammar och visade bilderna innan vernissagen. Inför vad? Inför Ecce Homo-vernissagen som var i Stockholm under första priden 1998. Och då när jag träffade K.G. Hammar då, som ändå var ärkebiskop i Sverige då, alltså högsta chefen för Svenska kyrkan. Och han tittade på bilderna och förstod inte att han skulle bli mordhotad 6 månader efteråt. Alltså vi kunde inte förstå. Om inte han kunde förstå, då förstår jag varför jag inte kunde förstå att det skulle bryta loss ett sånt rent av kaos. Vi hittade i arkivet en inspelning när just under den här tiden när du var på väg att publicera Ecce Homo. Så här ser det ut då. Nu kör vi! Så var jag hemma hos mina föräldrar och bläddrade familjebilen. Bra. Kika på Dorés målningar, och de har kikat på ända sedan jag var liten. Jag har alltid varit fascinerad av de här ätsningarna. Och så slår jag upp och så står det Ecce Homo. Och så tänkte jag, nej men, där är ju namnet på den här utställningen jag skulle vilja göra. Jag skulle vilja plåta Jesu liv i och göra om det till ett homosexuellt perspektiv. För att visa kärlekens budskap från våra ögon. Ja, det är en helt annan Elisabeth. Jag är så oskuldsfull. Jag har ingen aning om vad som ska hända. Det där är filmat precis när vi tog den första bilden. Jesus med läderlesbiska och läderbögar som står på ett berg. Och jag är helt liksom, jag vet inte vad som komma skall. Och jag pratar väldigt liksom försiktigt och tar ingen plats. Och ändå så fortsatte du att leta efter ämnen som var kontroversiella. Mm. Det blev ju en utställning där homosexualitet sågs i en islamsk kontext till exempel och så vidare. Vad var det som gjorde att du fortsatte? Ja, nej men det är som ett kall. Alltså jag blir ju inspirerad av orättvisor.
Alltså, när jag upplever orättvisor så går jag igång liksom. Och i mina tankar så skapas det bilder. Och det är väldigt svårt. Alltså Eke Homo lärde ju mig att jag kan göra bilder som andra förstår. Och jag är väldigt ödmjuk över den händelsen. Och då har jag också ett ansvar att fortsätta leverera, kan jag tycka. Att om det går. Och när jag åkte sen till Jerusalem 2010, då ville jag ju ta med alla tre religionerna. Både islam och judendomen och kristendomen. Och det var ju liksom en svårare nöt att knäcka egentligen. Och då har ju vid den här tiden också Muhammedkarikatyrerna publicerats både i Sverige och i Danmark. Så klimatet är helt annorlunda. Och där är väl början, tror jag, till självcensur och att jag är liksom tvungen att backa lite. De landade inte som du hade hoppats? Jo, Jerusalem landade på ett sätt som jag hoppades på, men jag vet att den utställningen inte kan visas utanför Skandinavien. Det går inte liksom. Vill du provocera? Ja, ibland, nu på senare år vill jag ju det. Jag tyckte inte om att bli kallad provokatör förr i tiden. Men nu tycker jag nog att det är väldigt viktigt att också göra bilder som kan för vissa vara provocerande. För vi behöver det, för att hela samhället idag är så putsat och fixat och det får inte stöta sig med någon och man får inte liksom vara politisk och man får inte göra det och det. Så att jag tror att det är viktigare än någonsin nu att liksom göra bilder som faktiskt skakar om lite. För jag vet själv när jag blir provocerad att det utvecklar mig väldigt mycket. En bild som verkligen skakade om, kanske mer än vad du hade tänkt, var när du gjorde en satirisk bild över kungen och hans vänner. Vad var din tanke med bilden? Den här bilden som jag gjorde då, det var ju första gången jag skulle testa hur känns det att göra en satirbild, ett fotografi. Och då gjorde jag en bild av allt jag hade läst i medierna om kungen och kungens vänner när boken Den motvilliga monarken kom ut. Och jag hade läst allting om vad som hände när TV4 gjorde sin dokumentär om drottning Silvias pappa, som då var med i nazistpartiet. Och då när man gör en bild av allt det man läst, då kom bilden för nära verkligheten. Den blev för verklig. Och då, alltså bilden är starkare än ordet. I just det här fallet är det det. För man kan skriva ganska mycket om vad som hände. Men gör du ett fotografi och sätter ihop allt det här, då blir det, då är det lätt att nästan gå över en gräns. Jag är stolt över den bilden. Men den uppfattades ju som att drottning Silvia sopar under mattan. Och jag har ju ändå liksom satt på plastdiskhandskar och en skrubbborste. Att hon skrubbar paketten, och det är ju en väldigt stor skillnad. Mm. Men den bilden liksom, den gick iväg och bara flög ut och tolkades precis hur som helst. Och det var nog det jobbigaste jag varit med om. Det var värre än att liksom tolka Jesus som var tillsammans med hbtq-personer. Varför var det värre? Vi har en komplicerad syn, tror jag, på kungahuset. Och att det är väldigt många som tyckte att jag var taskig mot drottningen. Att jag inte slog uppåt, utan jag slog nästan neråt. Var du det? Nej. Kungahuset har stor makt, fast man ser det inte. Liksom. De gör ju inga lagar, utan de har ju en helt annan makt som är mer osynlig. Men du bad om ursäkt till drottningen? Ja, det är det enda jag ångrar i hela min karriär. Att du bad om ursäkt? Ja, för att det misstolkades så. Jag försökte väl liksom göra... Jag hade väl inte satt ord på det än riktigt. Jag kan fortfarande känna liksom att vad synd att hon tolkade, eller att så många tolkade, att hon sopade under mattan. Men nej, jag skulle inte ha gjort det. Man ska inte be om ursäkt liksom, när man har gjort en bild på det sättet. För jag står så för den. Så att, när började du bli försiktigare? 2010, efter Jerusalem då. För då gick liksom Säpo in, och viss del av underrättelsetjänsten liksom, när jag skulle visa de bilderna. Och då kände jag att, inte av rädsla utan mer av liksom, men det här går ju inte. För då klassade de en av mina bilder som hot mot rikets säkerhet. Så den fick tas ner då. Och då kände jag liksom, nej, där börjar min resa liksom på något sätt.
att liksom släppa religionen och HBTQ. Men jag är bara 61 än. Jag kanske får en ny kraft. Liksom, och att, men det är också liksom, jag ser ju vad som pågår i samhället, så jag borde egentligen vara mer förbannad och komma på mer bilder. Så är det. Så att, men det kanske är bra att jag gör lite stilleben. Men jag håller också på med ett annat projekt om döden. Och det är ju också provocerande på ett sätt. Men det är någonting som jag har liksom gått i 10 år och tänkt på att jag skulle göra. Vad var det som fick dig in på ämnet döden? Att jag tror det var när pappa avled och att jag fick äran att vara med när han tog sitt sista andetag. Och att det slog ut något i mig, liksom, inte något negativt. Det klart det var, jag fick en otrolig sorg, men också att se någon person som står en så nära som sin pappa ta sitt sista andetag, det är otroligt starkt. Och då insåg jag liksom att det är precis som döden är omöjlig att tänka sig in i. Fast det liksom, vi ska ju dö precis som vi föds. Men det är så svårt liksom att tänka sig in i det liksom. Och just den här sorgen efteråt, att vi liksom som människor kan vi nästan inte acceptera att vi inte finns mer. Tusen tack. Tack. Som liten fick hon höra att man inte fick sjunga offentligt som kvinna. Ändå valde hon sången. Den iranska rapparen Justina bor numera i Piteå och hon sjunger högt med utslaget hår för att stödja den kvinnliga frihetskampen i Iran. دست از سر من بر نمیداره شاید میخوای برگردی دوباره نظار انتظارت منو No one come to arrest me for that. Yeah, and I sing to myself really with a low voice, but when I came out from Iran I tried to sing in the street, even dance in the street. It was hard for me at the first, and now in Sweden I can dance, I can sing in the street and no one care, and it's really good feeling. . 2018 lämnade hon Iran och kom först till Georgien och sen till Piteå på ett fristadsstipendium. Här sjunger hon på konserthuset i Piteå med sin man och producent. My mission is to keep continue my music career because I know that that regime don't want, they just wanted me to stop. As a woman to sing and make music, so I won't do that. انحصار خشم و تعصبتی ادعات جنگ و توقف بدی بیا خودمون شروع کنیم انقلاب و پس کم اشتفق و تنب. I was arrested by the morality police many times because of my hijab, because my clothes, my coat clothes wasn't the regime wants from the woman. جیره نمیگیرم تازه فکرم های کسی دیگه نمیگیرم دنبال اتحاد و رسیدم به عدالت و حق مخالف و میپذیرم کینه نمیگیرم مگه هدفم یکی نیست. I was in Iran with a hijab. 27. Yeah. I talked to many women that when they came out from Iran and when they faced to this situation I realized that oh my god, how many years I lost. I lost my youngest years and days. I just covered my body. I just limit myself as a human. And for nothing. For the people, for the government and regime, they just want to be in power by the ideology. They control me. And now I see that the people and the girls and women in the other country can live, can where they want, and nothing happened to them. They are happy. Their body is free.
همه چیز دور چپونه ما میگیم بمونی خونه خوبه آفتاب و مهتاب and now the new generation sure about that this is our right to choose our clothes and no one can force us to wear what they want we will choose our clothes and we will wear the clothes that we want Här från hemmet följer de utvecklingen i Iran. Sedan september har stora demokratiprotester skakat landet efter 22-åriga Mahsajina Aminis död i moralpolisens förvar, anklagad för att inte bära sin slöja korrekt. The song published on 8th of March. For International Women's Day. And the songs about the revolution that we have now in Iran, we try to support the people and give the give a hope to them that we will win. Two of the rapper, they're from Germany and Canada, but rest of it, yeah, they're from Iran. And one of them live in Iran, Tehran right now, and must to cover her face. Sometimes I get disappointed. Why I should keep continue? I'm out of Iran, far away from my country, my family. But when I remember that the message that I got from the Iranian girls and women, and they wrote me that you saved my life by your songs. So it's a really good motivation for me to keep continue. Allt fler kvinnor i Iran går idag ut utan slöja. Demonstrationerna har gått över i civil olydnad, men regimen slår tillbaka hårt. Flera av hennes kollegor är fängslade, bland annat Tomaj, som hon gjorde den här videon med i somras. And they keep continuing fighting and protesting when they knew that they are in the risk they will arrest or anything. So it inspired the people. We don't want to live in a prison. We want to be free. If it's the end of it is a death, it's okay. Nästa vecka handlar det om relationen mellan Sverige och Finland. Vår gäst är journalisten och musikern Tella Jonsson. Vi ses snart. Ha det fint.